Hej på dig, Kelly. Jag sa, hej Kelly. Hej. Hej på dig. What are you doing here? You speak English? Yes, I do. Where do you come from? Texas? Yes, I'm from Texas. Du jobbar i bokhandel i Arvika. Vad gör du där? Jag sorterar lite böcker i kassan, svarar i telefon och är trevlig. Vad är den värsta kunden du har haft? Den värsta kunden du har haft någon gång? Vad är det för en? Vad sa du? Den värsta kunden du har haft i bokhandeln, den som har kommit. Vem är det för en? Det finns många i bokhandeln, ja. Ja, en och annan alltså. Det finns väldigt många i bokhandeln. Det är en speciell person att tänka på. Det kom in, eller brukar ringa en man. Ja. Och säga, hallå där. Ja. Jag skulle vilja ha en snuskbok. Ja, oj, snuskbok. Ja. Han är ganska illa att prata med. Ja, fy fan, det var farligt. Har du sett honom någon gång? Nej. Ingen som har sett honom? Nej, vi har bara pratat på telefonen honom flera gånger. Kan det vara en politiker kanske? En politiker? Det är som snusket till politikern. Reinfeldt. Nej, nej, kan det vara han? Eller Anders Borg, han är snuskigare. Jag tror på Reinfeldt. Definitivt. Okay, det var som fan. Ja. Har du andra intressanta personer som inte knuskar där, som är ärliga? Ja, jättemånga intressanta. Konstnärer och härliga människor kommer in. Ja. Ingen normala folk som inte är konstnärer, helt normala folk. Kommer in väldigt mycket, alla möjliga. Både vanliga och ovanliga. Vad är vanligt, mest vanligt då? Det är väl den vanliga värmlänningen kanske. Kommer in, säger inte så jättemycket, men är väldigt fin. Då kommer jag in till dig på måndag och köper en bok av dig. Vet du vad boken ska heta för någonting? Nej. Det vet inte jag heller. Det ser vi på måndag. Tack så mycket. Tack. Tack.